alltid svårt att spela första matchen. Jag vet att hon är en väldigt bra spelare. Hon är vänsterhänt och det blåser en del idag. Så att, absolut går det uppåt och neråt. Men jag tyckte att det var en bra match överlag. Och jag är glad att jag kom ut med vinsten. Vad rörde sig i huvudet på dig när du gick in på centerkorten? Jag njöt bara. Jag tycker bara det är roligt att vara här igen i år. Och jag känner att vi är publikfavoriter här, vi svenskor. Så att jag försöker njuta av det och ta vara på det nu när vi väl spelar hemma. Vad betyder det för dig på banan? Jättemycket. Jag tror att de känner det också, framförallt våra motståndare, att, att vi kommer inte ge upp och att publiken kommer heja på oss till sista boll. Så att jag tror att det gör jobbet ännu svårare för dem och ännu roligare för oss och mer njutbart. Så att, jag tycker att det är jättekul.